det är helt sjukt. Alltså. Vad händer? Ser ni det här svarta? Det är isolering. Vi har svetsat färdigt våra julhus. Alltså, det är helt sjukt vad vi har längtat efter den här dagen. Och vi är så glada och... Alltså, vi har längtat efter den här dagen så länge. Vi har manifesterat, vi har gråtit, vi har skrattat, vi har... Gud. Det är så sjukt. Det är ju fortfarande väldigt mycket jobb kvar med dem. De ska ju slipas, det ska spacklas, det ska målas, det ska tätas, det ska liksom... det är väldigt mycket kvar med dem. Men de är färdigsvetsade i alla fall. Och det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Det känns helt... Ja, det känns typ overkligt. Så vi har isolerat lite. Det har hänt så mycket andra grejer den här veckan. Vi har tvättat bussen, vi har dragit färdigt vår el. Fortsatt jobba på vår bagagelucka. Vi har tagit bort bakdörren för den ska äntligen också fixas. Så det har gjort så mycket. Så jag tänker att medan ni tittar på det, en liten recap från veckan, så kommer jag fortsätta här inne. Jag ska sätta termofolie i taket. Enjoy! Nu när vi har nästan dragit färdigt sladdarna till spotlighten, till taket, så tänker jag att jag ska förklara lite vad vi har gjort under de här halvåren. Vi har dragit sladdarna. Det känns ju så som att man har dragit sladdar till spotlighten i hur länge som helst. Men nu är vi äntligen nästan klara, eller 99% i alla fall klara. Också för er som är nybörjare som tänker ha spotlight och som kanske inte vill anställa en elektriker som fixar det utan ni vill lära er själva och göra det, så tänker jag liksom förklara lite vad ni kommer behöva och hur ni gör. Så först och främst så skulle jag rekommendera att ni ritar allting, vad ni ska ha spotlighten, vad ni ska ha knapparna och så vidare. Så ni vet vad allting ska vara innan ni börjar. Ni behöver också veta var hela elsystemet ska vara, för det är dit ni ska dra sladdarna. Ni behöver 12 volt sladd, 12-24 volt sladdar. För jag antar att ni ska ha spotlight som är 12 eller 24 volt. Ni kommer även behöva en flexrör eller en flexslang där ni kommer ha sladden i. Om det skulle hända någonting, men också om ni ångrar er eller om det händer något efteråt, så kan ni köra en ny sladd igenom slangen. Också en viktig grej att ha i omtanken är ju om ni vill ha så att alla spotlighten sitter ihop. Och det innebär ju om en spotlight går sönder så kommer de andra inte funka. Så att ha en och samma knapp för alla spotlighten är ju en fördel. Det kommer gå mycket snabbare och lättare att koppla allting. Men det är också inget jag skulle rekommendera. Den anledningen, om en går sönder så kommer de andra inte fungera. Så att det är lättare. Vi har ju exempelvis en spotlight i hallen, 2 i köket, 2 över sängen. Och de över sängen har en egen knapp och de i köket har egen knapp. Och den i hallen har egen och den också i toan har egen. För att man kanske bara vill starta en. Så jag skulle säga att det är bättre att ha var för sig än att koppla alltid tillsammans. Ni kommer även behöva en sån 3-polig anslutningsklämma och en 2 anslutningsklämma. Ja, det är ju det som vi har gjort på den här tiden. Det har varit en utmaning faktiskt. Jag har ingen erfarenheter. Också för er som ska göra den. Kolla upp det en extra gång liksom, så att ni gör rätt. Som sagt, jag har inte haft de här erfarenheterna innan. Jag har kollat upp allting själv. Men det har faktiskt gått bra, även om det har tagit lite tid. Nu vet man ju så hur det fungerar.
har slipat bort någonting som heter grader. När man skär bort en bit metall så blir det liksom som lite flisor kvar. Och det måste man slipa bort för att annars kan man inte sätta på ny plåt. Så det har jag gjort nu. Så nu kan vi gå vidare till nästa steg med bagageluckan. Jag vet inte riktigt vad det är. Det är pappa som är projektledare över det här. Vad händer? Den är liksom helt rostig där under och så kan vi ju inte ha det. Så att vi kommer behöva ta bort dörren och sen fixa till den. Det är faktiskt som är roligt med att bygga egen. Att man hela tiden stöter på utmaningar och man tänker mycket, hur ska jag lösa det här? Och så löser man ofta det faktiskt. Det är det som är så roligt, att man blir så här problemlösare. Jag har ingen jävla aning hur man tar bort en dörr alltså. Jag har aldrig gjort det, typ. Men man får väl bara tänka var saker och ting sitter och det kanske går åt helvete, men får det göra det. Ja, då var den ute då. Så what? Nu insåg jag hur mycket rost det är. Man såg inte riktigt hur mycket rost det var när dörren satt i bilen. Men nu ser man ju det när man har tagit loss den. Har vi löst så mycket annat rost, skit, så kommer vi nog lösa det här. God morgon folket, jag är på väg ner nu till bussen. Kajsa har tvättat den, ska se hur det ser ut. Eftersom vintern är snart här så ska vi köra in den så slipper vi all vatten, snön. Och så kan vi fortsätta också jobba med den. Det är lite grejer där så jag ska försöka packa och se det som ska slängas ska vi slänga och det som ska sparas. Gör lite plats helt enkelt så att vi kan köra in den. Och shit, kolla. Så vilken skillnad. Det blev så ren och fin. Wow. Man kanske inte ska måla den ändå. Jag tycker den är väldigt fin faktiskt. Vi har pratat om att måla den. Så att, ja, vi får se. Det blir så vit och ren. Det är där inne vi ska ha den under vintern. Jag tror dock nu när jag tänker efter att det kan bli en utmaning att få in den. Det är inte jättemycket plats och den är 7 meter lång. Kolla vad fint det blev. Bra jobbat Ali. Jag ska fortsätta. Som ni ser här så är det väldigt rostigt. Så det här ska sågas. Och ska vi byta ut den svetsa.
Så, nu har jag kapat färdigt. Ska slipa lite till den. Och sen ska vi svetsa med fan vad den här skulle behöva målas. Det kommer vi göra. Så kommer den bli jättebra. Det har varit en liten tråkig vecka att jobba i bussen för att jag och Ali har knappt jobbat tillsammans. Det har vi typ inte gjort på någon vecka typ i bussen. Det är lite tråkigt men det har varit så mycket jobb den senaste tiden för oss båda. Men sådana perioder är där man ska göra det här på fritiden, då får man jobba när man har tid. Ett tips till er som bygger van är att spana in Greg Virgo på YouTube. Alltså han är så duktig. Det var han som tipsade om det här. Om ni vill veta mer om termofolie och typ kondens och isolering och sånt, då borde ni verkligen spana in Greg Virgo. Han är så duktig. Jag tror till och med han är ingenjör faktiskt. Eller om han håller på med isolering och sånt. Så att han är liksom... Han vet hur det fungerar. Alltså jag tror att vi har ett litet problem. Alltså det är liksom... Jag tror att det blir kondens i bussen. Alltså, jag vet liksom inte... Man ser liksom typ att de här träribborna vi har är lite halvblöta. Och jag tror därför att det är väldigt kallt ute. Det gör mig lite stressad faktiskt. För att man vill verkligen inte ha kondens i en buss. Speciellt inte nu när vi typ ska sätta tak och grejer. Men jag förstår inte varför det är kondens. Det är ju kallt inne i bussen. Det är väl i och för sig när det är typ 7 grader på dagarna. Och så kanske det går ner till nollan på nätterna. Eller inte noll, men att det är då det blir kondens. Jag hoppas att det här faktiskt ska hjälpa mot det. Termofolie är ju liksom... tål ju fukt och vatten och sådär och ska hjälpa mot kondens i bilen. Liksom så att blir det typ varmare i bussen och det är kallt ute så ska liksom inte den värmen nå plåten i bussen så att det blir inte de här temperaturskillnaderna. Så att den luften som är liksom på utsidan ska liksom inte kunna komma in så att det blir kondens. Så jag hoppas verkligen att den här kondensen vi har hittat nu på insidan, att termofolien hjälper mot det. För att det här gör mig lite stressad. Speciellt när vi ska sätta tak nu. Ser ni solen? Alltså man är så tacksam för de här ljusglimtarna. Men jag tror typ att det skulle komma snö imorgon. Och att det skulle bli värsta vinterstormen typ i Sverige. Det här är liksom vår buss. Jag ska liksom köra en buss. Helt sjukt. Vi har kollat igenom glykolen och så att den tål minusgrader nu. Vi har testkört den lite, smört motorn lite och kollat luftbromsarna och sådär så att det fungerar. Innan vi kör in den i vinterförvaring så ska vi faktiskt svetsa dit en plåtbit till på utsidan. Vilket det kommer vi göra nästa vecka, i slutet på nästa vecka.
Så sen får den stå inne. Alltså det börjar bli så kallt att jobba i bussen nu. Vi har också tagit bort bakdörren, vilket gör att det är ännu kallare i bussen. Men vi ska plasta in det ordentligt. Sen ska vi också liksom isolera färdigt väggarna och vi ska skaffa en värmare inne i bussen så att vi kan vara i den utan problem. För att nu är det verkligen jättekallt. Det är också väldigt svårt att jobba när man har en stor vinterjacka på sig. Så man vill ju liksom inte riktigt ha jacka och inte handskar heller. Jag är inte så förtjust i det. När jag fogskummade bussen innan i taket så märkte jag ju att fogskum expanderar inte lika bra när det är kallt ute. Så jag tänker att efter att vi har kört in bussen och vi har fixat värmare och sådär, då tror jag att vi nästan får fogskumma det sista. För att annars kommer det nog inte expandera. Så att jag har satt termofolie där det liksom är färdigt och så får vi göra det sista lite senare. Gud, den här videon blir så konstig. Jag och Ali har liksom typ inte kunnat jobba i bussen tillsammans. Så då har liksom den här videon varit, han har jobbat lite där och jag har jobbat lite där och så. Och så liksom blir det väldigt svårt att klippa ihop den här videon. Vi har nog faktiskt också ändrat oss om insidan av dörrarna, alltså färgen. Grejen var faktiskt att vi har hittat kakel till vår trappa. Och det kaklet har lite bruna nyanser och jag tror att det bruna, om man hade spraymålat inredningen med brunt så hade det gift sig väldigt fint med kaklet. Så att frågan är om vi kanske ska ändra färgen på bussdörrarna till brunt istället så att det matchar kaklet. Vi får se lite. Jag tänker att det blir nog ett projekt i vår. Jag tänkte jag skulle måla ett lager till med hammarlack så att det verkligen inte rostar. Vi vill ju inte att våra fina nya julhus ska rosta. Alltså nu idag är det ju sol och det är helt fantastiskt, men det är fortfarande väldigt kallt. Och man blir lite typ otaggad av att vara i bussen när det är så kallt. Alltså man är inte jättesugen på att gå ut när det är mörkt ute och det är kallt. Och jobba liksom i bussen. Jag undrar om man ska isolera julhusen också. Det måste man nog nästan göra, tänker jag. Så att de liksom inte, för de är väldigt kalla. Så jag tror kanske vi ska göra det också. För så tänkte jag faktiskt att vi bara skulle använda sån här ljudisolering. Men man kanske ska sätta någon flex på dem också. Jag tror det här med julhusen, liksom, det har tagit så lång tid att göra dem färdiga att när de nu typ är färdiga, då liksom har man lite svårt att fatta typ att de är färdiga. Såklart man är glad och tacksam, men jag tror inte riktigt man har fattat. Jag menar, detta är någonting vi har väntat på sedan dag 1. I princip. Det är 6 månader. Min bror som har ställt upp och gjort det här gratis och min pappa som har varit sån jävla krigare och bara designat allt det här och löst alla problem. Jag är så himla tacksam för att vi har så fina människor runt omkring oss som hjälper upp och ställer upp och kämpar på. Och det blir så fint när man målar. Det kommer bli lite nervös sen och fixa utsidan på julhusen. Det ska liksom bli så bra som möjligt. Så man ska liksom spackla det och slipa det och lacka det. Det känns lite läskigt. Men jag tror liksom lackningsarbetet får nog kanske ske till våren. För jag tror typ inte det är så bra att lacka. Alltså sån riktigt fin, du vet, billack nu när det är så fuktigt i luften. Jag tror inte det är en så bra grej. Jag tänker att vi avslutar den här videon här. Jag ska måla färdigt här och så kommer vi ses nästa vecka. Vi får se lite vad vi hittar på då. Men vi ska väl påbörja spacklingsarbetet på våra fina julhus. Och vi ska nog börja isolera väggarna. Jag är så taggad på det. Förhoppningsvis kanske vi också ska sätta dit vår bagagelucka. Det ska bli så nice. Den börjar ju snart bli färdig.
Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här konstiga videon. Om ni ändå har gillat den så får ni jättegärna lämna en liten tumme upp. Och ni får så jättegärna prenumerera på kanalen för det hjälper ju oss jättemycket. Vi känner så mycket kärlek och pepp när ni prenumererar på kanalen. Det gör oss så himla taggade och ger oss verkligen ny energi. Vi ses nästa vecka. Hej då!